Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin, på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Så då är det kompletterande förhör. Marco Nordstrand, det är på begäran av åklagaren. Varsågod, åklagaren. Ja, tack så mycket. Ja, Marco, jag har några ytterligare frågor till dig. Och jag undrar lite grann först kring perioden som du har beskrivit där Bashiri flera gånger försöker komma ut med den här stolen från badrummet innan du har kontrollerat hans kläder. Ungefär hur lång tidsperiod är det? Oj. Det vet jag inte. Nej. Och på ordföranden frågade dig hur lång tid det går från huggen i bröstkorgen till den här kofotshändelsen, så uppfattar jag inte. Hur lång tid var det? Jag vet inte. Du sa att det var lång tid, men hur lång tid? Jag vet inte hur lång Nej. Tid. Så undrar jag också, lägenheten var ju sönder på flera olika platser när polisen gjorde sin brottsplatsundersökning. Var det någonting som du hade slagit sönder här kring den 18 till 20 januari? Eller var det skadorna från när du gjorde det den 7 januari? Det var skador från den 7 januari. Mm. När vi kom in. Och jag undrar, du har berättat också tidigare att Bashir inte hade några nycklar. Hur var det med mobiltelefon och så? Men han saknade ju mobiltelefon, nycklar, sånt som vanliga människor har. Ja. Det syftade på. Förlåt? Det syftade på. Mm, mm. Och jag undrar också förloppet. När du säger att du beskriver att du går in i badrummet först med det här järnröret och slår honom till mark och sen byter till kofoten. Det förloppet, från att du börjar slå till att du slutar slå, hur lång tid tar det ungefär? Det tar ganska kort tid. Mm. En minut känns realistiskt. Mm. Alltså inom en minut kanske. Ja. Och hur, är det något du är säker på eller kan ha varit längre? Jag skulle säga en minut. Ja. Inte mycket längre. Hur kommer det sig att du minns just det när du inte kan svara på hur lång tid det andra tar? Det är för att jag kan räkna på hur många slag det är. Om jag såg ett slag var så här snabbt man igång. Mm. Ingenting. Mm. Räkning 60. Det blir ganska många slag. Mm. Jag har tidigare frågat dig hur många slag det var. Det visste du inte. Nej, jag vet inte. Nej. Jag vet bara 80%. Hur vet du att det tog på en minut? Det, jag vet inte hur många slag det är på en minut. Jag har inte gjort det testet. Ja. Hur lång tid tog det här bytet av verktyg från järnröret till kofoten? Hur lång tid tog det? 1-2 minuter kanske. Ja. Och sen undrar jag, inne i badrummet där i samband med kofotshändelsen, använder du kniv mot Bashiri då? Inne i badrummet? Mm. Jag har en kniv mot honom i badrummet? Mm. Nej. Nej. Jag undrar också, första dagen du hördes så sa du när du kom med den här nya uppgiften om att Bashir skulle ha haft mattkniv, ja, att den var inlindad i tyg från hans skjorta. Ja. Och sen den andra dagen i förhör så sa du att du hade ingen aning om den här rutiga skjortan. Du sa att tyget som mattkniven var inledd i var mörkt. Så vad gäller? Jag vet inte. Jag vet att tyget var mörkt. Förlåt? Jag vet att tyget var mörkt. Men det kan ju varit ljus tyg färgat med blod också. Mm, okej. Okay. Är det riktigt uppfattat att du använde järnröret vid ett tillfälle både i vardagsrummet
och sen vid ytterligare tillfälle i badrummet. Nej, det är inte. Primecrime.se. Nej, det är inte. Det är inkorrekt. Okej. Okay. Så järnröret användes i badrummet vid ett tillfälle. För när jag frågade dig om blodfläckarna i vardagsrummet så berättade du om händelse där du slår honom på låret med järnröret. Han är stående, förblir stående och det skedde i vardagsrummet. Den kommentaren om mig är inte korrekt. Jag har inte använt järnröret i vardagsrummet. Vill du ta tillbaka den uppgiften då? Ja, om jag inte har totalt glömt att jag, nej, jag har inte använt järnröret förutom i badrummet. Mm. Och det gäller kofoten också. Och då behöver vi gå igenom det här med stolen. Ja. För på fråga i mitt förhör så nämnde du 3 stycken gånger. Jag frågade hur många gånger det skedde det här med Bashir och så. Så jag tänkte att vi måste reda ut det. Och så har jag uppfattat det lite grann i kronologisk händelse och jag tänkte kontrollera om det stämmer. Du menar att det inleds med den här som jag kallar strypgreppshändelsen när Bashir tar strypgrepp. Är det riktigt uppfattat? Det startar jag. Mm. Och den har du berättat om. Och därefter så blir det avklädning och tejpning. Ja. Och sen så får Bashir tag på hammaren. Och så är den här hammarhändelsen som du har berättat om. Ja. Och därefter går det lite tid då. Och så har du berättat om 2 ytterligare händelser. Dels den jag nämnde nyss, järnröret i vardagsrummet. Och sen det här med duschdraperistången också. Ja, att han går in i badrummet, ja. Mm. Och sen så har jag antecknat en händelse som jag kallar för stolsknuffarna. När Bashir kommer ut med stolen första gången han har stolen. Och att du då skär mot hans underarmar. Ja. Är det riktigt uppfattat? Ja. Mm. Och så har jag uppfattat sedan en eller möjligtvis 2 händelser. En händelse där du beskriver att Bashir har kommit med stolen och mattkniven. Ja. Och du då hugger mot hans bröstkorg och också skär honom över händerna. Ja. Är det riktigt uppfattat? Ja. Har du huggit honom i bröstkorgen och skurit honom på händerna vid något annat tillfälle? Nej. Nej. Sen berättar du också om ett tillfälle där Bashir ska kommit med mattkniven och stolen. Och du har huggit mot hans arm som håller i mattkniven och att du då träffar. Ja. Är det riktigt? Ja. Är det ett annat tillfälle än de här huggen med bröstkorgen? Eller är det samma som det? Ett annat tillfälle. Okej. Finns det något annat tillfälle idag med stolen som du minns? För det är de jag har antecknat att du har berättat om. Nej, inget. Och sen händer det här med? Det kan ha funnits flera incidenter. Mm. Men jag har inte minns dem inte. Nej. Och sen händer det här med kofotshändelsen på badrummet. Mm. Och just det. Angående tiden då, det här med stolshändelsen, så vet du inte idag. Och jag skulle då bara vilja läsa upp vad som står antecknat idag kring den tidsperioden. Vad som står i förhör med dig, med rättens tillåtelse. Mm. Och då är det på sidan 191-192. Och då står antecknat så här, Marco, så ska du få kommentera det sen. Och då har ni först pratat om det här stolarna och så vidare. Och så säger du, så jag försöker bara vila. Och det jag säger att jag vill att han vill lämna min lägenhet. Polisen frågar, vad svarar han på det? Marco, han svarar att han behöver nyckel för det. På engelska tror jag. Sen så går tiden ganska mycket. Han kikar förbi då han tittade ut mot stora rummet. Och jag visade att jag är vaken. Det håller på i halva dagen minst. Så står det antecknat. Ja. Kan det ha varit så lång tid att det håller på minst i halva dagen. Det här med att han är där inne och kommer ut och så vidare. Ja,
Primecrime.se. Förlåt, nu hörde inte jag. Ja, det kan ha hållit på halva dagen. Mm. Jag sov ju ingenting och det gjorde inte den heller. Du såg inget? Ingen av oss sov någonting. Nej, ingen sov någonting. Okej, jag ska bara dubbelkontrollera en uppgift. Mm. Och ja, nej, då har jag inga fler frågor, tack. Och så är det någon fråga för svaret. Tack. Marco, har du pratat eller pratar du med Bashiri om att hjälpa till att han skulle få Ritalin på något sätt? Nej. Är du säker på det? Ja. Har du pratat om fullmakt i samband med att du pratar om Ritalin med Bashiri? Nej. Förlåt, jag uppfattar inte svaret. Nej. Nej. Okay. Då har inte jag någon mer fråga. Bara en fråga för rätten. Och det är då med anledning av den här frågan med järnröret. Bara så att jag får det helt klart för mig. Jag uppfattar att förut som att slaget med järnrör skedde då i stora rummet i samband med att du skulle ta den här stolen från målsäganden. Ja. Men det var inte riktigt. Nej. Nej, utan slagen med det där röret då, det har skett i samband med kofotshändelsen. Är det rätt uppfattat? I samband med? Kofotshändelsen, när du slår med kofoten, eller? Alltså, järnröret går in och slår en gång med den. Ja. Sen så byter till kofoten, ja. Går in med den efteråt. Ja, men då, det var så jag förstod det på slutet. Ja. Men båda två var inne i badrummet.